introduce to me Florence Nightingale. Kort annat kan man säga att vi inte lärde upp oss humanitära arbete med vårt konstnärarbete. Det är två helt olika saker. Att hela världen är en sak och spela musik en annan. Och där kommer vi att bli alldeles. Dagens eko. En stor koleraepidemi har under eftermiddagen brutit ut i Västerås. Så många som 300 har smittats av vad som verkar vara en mycket aggressiv streptokock resistent mot penicillin. Hela staden är avstängd, undantagstillstånd är utlyst, ingen får varken komma in i eller lämna Västerås. Inte ens sjukhus och ambulanspersonal vågar eller har befogenhet att gripa in. Stämningen är helt hopplös. Tidigare talade jag på telefon med en man i den belägrade staden. Han sa att nu sätter befolkningen sitt enda hopp till Florence Nightingale.